campionato di calcio italiano. Calcio-TV. Jag kommer nu ta upp direkt omgången som har varit och jag börjar med Milanena som spelar sin hängmatch från omgång 1 om jag minns rätt. Aningen rörig match. Soso inleder med 1-0 efter bara 4 minuter med ett snyggt mål. Genom att kämpa på och är nära flera gånger och kvittera, men kvitteringen kom genom Romagnoli som gör självmål, men han blev även matchhjälte efter ett snyggt volleyskott. Volleylobbskott i 90 plus 1. Matchhjälte minst sagt. Otroliga 3 viktiga poäng för Milan som börjar klättra i tabellen. Själva omgång 11 drog igång i fredagskväll. Napoli-Empoli där Napoli körde över Empoli på hemmaplan. Mål i massor. 5-1 Napoli. Mertens 3-målsskjut med en assist. Även Insigne och Milik fick göra mål. Så Napolis tridente i fram fick alla göra mål. Caputo tröstmålade för Empoli den 58 minuten. Men då inte mycket mer väsen. Napoli straffade Empoli väldigt hårt. Och så som jag sa upp innan avsnittet är ju Empoli brukar inte vika ner, så de fortsätter med sitt offensiva spel, offensiva tänk, och det straffar de den här matchen. Helt klart rättvis resultat. På lördagen så mötte Inter Genoa. Första lördagsmatchen blev 5-0 till Inter. Mål i massor även här. Inge Lautaro Martinez målprotokollet, men Gagliardini stod för en bra insats. Romori och Politano likaså. Inte mycket mer av matchen än att Inter vilade några spelare och fick med sig ett grymt resultat, som sagt på grund av sin rotation mot ett fattigt Genoa. Genoa känns som att de är ett litet lag som sjunker just nu i tabellen. Piontek gör inte mål. Hiljemark satt på bänk. De har lite att reda upp där Genoa. Fiorentina Roma slutar 1-1. Veretout gör 1-0 på en billig straff i mina ögon. I vilket fall så tyckte jag att det var för sent. En för sent Roma-kvittering som kom sent i matchen av Florenzi. Tror att båda lagen var nöjda med ett kryss efter allt. Och Roma spelar Champions League i veckan, så att så jag tror Roma egentligen är mest nöjda med kryssresultatet. De spelar mot Moskva borta på onsdag kväll. Juventus Calgary 3-1 till Juventus. Dybala öppnade målskyttet efter bara en minut. Ett snyggt mål. Jag och Pedro kvitterade innan halvlek, men mittbacken från Calgary vill annat och gjorde ett självmål. Så 2-1 till Juventus i halvlek. Juventus dominerade matchen som vanligt. I första halvlek såg det lite knakigt ut och lite segt ut i Juventus håll, och Calgary var väldigt vassa, men Calgary råkade inte hålla Juventus borta från att trycka in självmål 2-1 vis med 3-1. Självklart ett rättvist resultat för Juventus. Lunchmatchen på söndag, Lazio Spals, blev också massa mål. 4-1 vinst till Lazio där Immobile gjorde mål. Han gick senast nu mållös mot Inter. Nu gjorde han inget mål medan Sicario gjorde mål, men nu tryckte han in 2 stycken innan halvlek. Antonucci gjorde ett tröstmål i 28:e för Spal, men det blev även Spals enda mål i matchen. Cataldi med superträff i andra halvlek, och även Parole bombarderade in ett mål. Och Parole gjorde matchens sista mål med 4-1 alltså. Ni som inte har sett de höjdpunkterna, så gå in på YouTube och sök. Det är 2 riktigt kanonskott Cataldi och Parolo gör. Kevo och Sassuolo slutar 2-0 till Sassarna. Kevo sjunker sig bort ur Serie A och fortfarande 1 minuspoäng. Efter behärskat bollen i Kevos straffområde så trycker Francesco in 1-0. Ett andra gula kort för Kevos Tanacinavic, som även ser aningen spännande ut. 20-åring. Han fick sitt andra gula och fick lämna planen i andra halvlek. Sassuolo dominerade matchen ändå. Och Gaccherini gjorde det även självmål i slutminuterna. Så att det slutade så blev 2-0 till Sassuolo.
Parma-Frosinone tycker jag var en tråkig föreställning. Stolarts fick till det röda kortet efter en tvåfotstackling mot Sulina. Sulina först och ute så i den 61 minuten, så Parma var en man mindre. Frosinone tryckte på och fick energi på grund av utvisningen, men de var väl väldigt, väldigt ineffektiva och matchen slutade 0-0. En match som jag höll minst koll på utav de klockan tre matcherna som gick i söndags. Sampdoria-Torino blev aningen överraskande. Inte öring med åskade mål, men att just Torino gör fyra mål, som har varit väldigt målsnåla på sistone. Belotti gånger två i första halvlek. Torino gjorde mos utav ett av Europas bästa försvar. Som har varit ett utav Europas bästa försvar, för att påpeka. Sampdoria måste verkligen få ordning på spelet. Det ser inte alls så bra ut. Facke, som är riktigt grym, gör ju 3-0 innan Cagorella fick göra tröstmål på straff. I 78 fick Izzo göra mål efter en hörna som returen bara dök upp framför honom som kunde lägga in. Rättvist resultat tycker jag. Torino, islossning för Torino mot ett svagt Sampdoria. Bologna-Atalanta, som vann Atalanta, laget från Bergamo med 2-1. Så väldigt bra ut inledningsvis för svenskarna. Svanberg och Helander, båda från start. Men de kunde inte göra så jättemycket mot Atalantas offensiv när de väl kom igång. Spännande. Mittbacken Mancini var framåtryckt in 1-1. Och sedan Zapata avgjorde matchen i minut 70 då han efter ett hyfsat dåligt inlägg från Sampdoria, eller förlåt, från Atalanta, som Bologna försvararen nickar bollen till varandra i eget straffområde i stort sett och dök fram framför näsan på Zapata och kunde bara sparka in den. Väldigt klantigt försvarsspel och kostade egentligen Bologna ett poäng, men de förlorade ju som sagt ett poäng på grund av den här händelsen. Sist men inte minst Udinese Milan, där Romagnoli stod för att vara matchhjälte ännu en gång. Sista minuten vinnare för Milan. Dock ska Udineses hemjobb i sista anfallet då han gör mål ska få en ordentlig dos kritik då, att det var, som jag räknade, tre stycken Udinese-spelare som jobbar hemåt mot Milans sex, eller om det är nästan sju stycken som är vid deras straffområde. Man är nära på att undra lite ifall om det är uppgjort. Annars en underhållande match. De Paul, min favorit, testade Donnarumma flertal gånger. Blev lite svettigt för den italienska målvakten. Higuaín skadade sig. Det är självklart oroande. Han har inte bidragit med massa mål och sånt, men hans rutin och pondus på plan är ju hur viktigt som helst. Men nu är han skadad och troligtvis borta en vecka och missar troligtvis Betis borta i Europa League samt Juventus-matchen nästa vecka. Snackar vi upp Champions League och Europa League, så är det Moskva mot Roma. Roma bortamatch. Roma hoppas på att göra en pris, precis som från senaste match mot Moskva där de vann enkelt på hemmaplan. Nu som alla vet så vänder ju matcherna i Champions League och Europa League, så att det laget de mötte senast och sen så byts tillbaka åt andra hållet. Åka till Ryssland och möta Moskva på bortaplan är inte det lättaste. Även om Roma är svårt att producera mål i ligan, så gynnar de inte att åka till kylan och försöka göra repris om precis på hemmaplan. Tuff match för Roma, där Moskva visar sig vara väldigt starka på hemmaplan. De vann ju även 1-0 över Real Madrid på hemmaplan. Inter Barcelona. Messi sägs vara med i truppen, fast troligtvis matchen. Umtiti och Samper är borta för Barcelona. Detta gynnar inte till 100% i mina ögon, men tror fortfarande att Barcelona kommer spela lite passivt på bortaplan i Milano. Inter är inne i en ruskigt bra form just nu, och även om de roterade en aning mot Genoa, så tror jag att laget är väldigt hungrigt. Som sagt, Inter på hemmaplan blir inte så lätt för Barcelona, som jag tror kommer vara lite mer passiva. De vill nog inte göra en repris av förlusten mot Roma i Italien, i Champions League, det vill säga. Juventus United, det känns som att Juventus är lite för stora favoriter här. Visst, de spelar 14 av United borta på Old Trafford, men det känns som att nu kommer Manchester-laget till besök till Turin, det är Mourinho, och det tycker jag talar emot Juventus, just att United har sånt underläge att slå tillbaka.
Jag pratade med Fredrik Graneklev lite att jag tror United kan straffa Juventus, men så som det såg ut senast så såg det verkligen svagt ut från United, men skulle inte få med Mourinho och hans United gör just det. Återigen en supermatch att vänta. Napoli-PSG är också en supermatch. Napoli, ja, vågar Napoli lika mycket som de gjorde i Paris och tror att de vinner detta. Är fullsatt Sao Paulo och kommer troligtvis påverka spelarna. Det är 100%. Napoli har allting att vinna och inget att förlora. Verdi mer ett missa matchen. Samtidigt saknas PSG's Cavani, Jesse, Dani Alves och Kurzawa. Kurzawa ska vara 100% out. Som sagt, Napoli, vågar de lika mycket som de gjorde i Paris och ska de, har de väldigt bra chans att vinna det här. Med hemmalaget trycker på dem och pushar dem och pressar dem så. Ja, väldigt, väldigt spännande match. Europa League har vi Lazio mot Marseille. Lucas Leiva verkar missa mötet. Cataldo har visat bra form de två senaste matcherna och kommer troligtvis starta på innermittfältet. Men oviss match på gång. Marseille som fick stryk senast mot Lazio fick stryk senast i ligan om jag minns rätt. Men Marseille har liksom inget att förlora i Rom när de möter Lazio. Men Lazio känns som att, ja, känns som att Lazio har mer att förlora än Marseille i alla fall. Marseille som står i underläge kommer göra sitt yppersta för att straffa Lazio. Jag tror Marseille kommer minst ha en poäng i den här matchen. Har vi Milan mot Betis. Betis som spelade ut Milan på San Siro. Milan är säkert mer förberedda nu, men att Higuaín missar matchen skadad. Inte 100% out. 100% på att han är out ännu, men troligtvis så kommer han att vilas eller sitta på bänken i den här matchen. Ja, Bakayoko tycker jag fortfarande är riktigt kass för den här nivån. Han håller inte för just Milans nivå eller där de vill vara. Han var hyfsat bra den senaste matchen, men jag tycker fortfarande han har inte visat någon större kvalitet eller någon större dominans. Om vi hoppar över till Serie A, omgången som kommer, så är det match redan på fredag. Frosinone mot Fiorentina. Ännu en fin fredagsmatch med två lag som börjar just på F. Frossarna var inte alls effektiva mot Parma med en man mer i ungefär 30 minuter. De behövde verkligen vinna den matchen för att ha någon chans att hålla sig kvar. Fiorentina missräknade sig lite mot Roma och förlorade de med två säkra poäng som hade nu till Florenzis kvittering i 85 om jag minns rätt. Fiorentina ska ta en enkel borta seger mot Frosinone. På lördag så inleder lördagen med Torino-Parma. Torino är hemmaplan mot ett krampaktigare Parma. Torino gjorde flera mål mot Sampdoria senast och jag tror de kommer kunna göra det här mot Parmas defensiv. Nu gäller det ändå för Turinlaget att fortsätta ösa framåt. Desto mer mål man gör. Gör man mer mål än motståndaren så vinner man ju matcher, så är det ju. Vill Torino klättra i tabellen så måste de fortsätta på samma spår nu. Att gör mål och sen fixa defensiven. Spal Calgary. En utav helgens mest intressantaste matcher. Två bottenkandidater. Fortfarande där Calgary har fått fart på spelet men resultatet har uteblivit lite. Spal är hur fina som helst. Svaga för Spal den här säsongen. Men de har inte riktigt fått att stämma på sistone, så att det är en liten oviss match, men jag hoppas på att det blir en väldigt underhållande match. Superintressant. Genoa-Napoli, hett möte. Genoa som inte har fått att fungera de två, tre senaste matcherna. Hela 5-0 senast mot Inter och sen förlorade mot Milan i mitten av veckan. Napoli som tog emot PSG i veckan så kommer troligtvis sortera lite här, så just nu på förhand, måndag, så är det lite ovisst, men Napolis offensiv så ska jag inte förvåna mig om de skulle kunna vinna med 5-0 precis som Inter gjorde mot Genoa som ser svag ut defensivt. På söndagen så inleder vi med Atalanta-Inter lunchmatchen med mycket mål. Troligtvis, det skulle inte förvåna mig då Inter spelar Champions League i veckan mot Barcelona plus att det inte är lätt att åka till Bergamo och ta tre enkla poäng. Atalanta kommer kriga för Jag kommer kriga varenda minut i den här matchen. Det känns som att det blir det laget som krigar mest och vill mest kommer ta ett poäng eller mer alltså. Oviss på förhand och Atalanta är i bra slag och Inter även i bra slag, men som sagt inte lätt att åka till Bergamo och ta tre enkla poäng. Inte nu heller när Atalanta visar bra form. Roma-Sampdoria. Roma har Champions League i veckan som precis har nämnt och pratat så.
Sampdoria har väldigt bra läge att slå tillbaka här. Sampdoria som hade ett utav Europas bästa försvar. Har verkligen läckt bakåt. Har det blivit för odisciplinerat eller vad är det egentligen som händer? I vilket fall så stämmer inte defensiven hos Sampdoria och tror Roma kommer försöka straffa dem så mycket som möjligt. Kiev och Bologna tycker jag att det är också ett intressant möte. Hoppas på att Bologna och Santander sänker Kiev och dock även med Svanberg och Hellander. Superspännande med Svanberg, tycker han har varit bra i stort sett varenda minut han har spelat. Kiev har fortfarande ett minuspoäng. Lite småroligt så för Ventura som inte har fått igång spelet alls. Han vet inte riktigt vad han gör i Kiev. Han har inte, deras spel eller resultat har inte gått vägen i vilket fall. Ska inte förvåna om man får sparken innan nyår. Ja. Empoli, Udinese är det två offensiva fina lag. Jag älskar Udineses 3-1-4-2 uppställning. Som ni troligtvis kommer se här som jag kommer lägga upp. Hoppas och tror på flera mål i matchen. Empoli måste komma tillbaka och göra mål. De har varit Caputo gjorde mål senast, man som har varit lite målsnåla. Udinese kan självklart straffa Empoli, men jag tror på mål i den här matchen. Två lag som inte är rädda för att ösa framåt. Sassuolo mot Lazio, det är två spännande lag på pappret. Sassuolo som vann senast nu och Lazio även så. Återse hur Lazio tacklar Europa League i veckan medan Sassuolo har kunnat ladda om en vilovecka. Jag håller på att säga en vilomittvecka. Som kan ladda om och försöka komma tillbaka till sitt spel och hur de ska göra. Lazio åka nästa solo och hemmaplan och jag tror det gynnar dem väldigt då. Det känns som att deras fans har fans eller fanbase som ska säga kommit igång i talen. Att det kommer mer folk till läktaren och se på matcher. Veckans match då. Milan-Juventus söndag kväll. Higuain verkar missa matchen. Eller om det missas från hans sida återstår att se. Han möter sitt lag som han utlånade ifrån, alltså Juventus. I vilket fall så måste Milan vara felfria i matchen för att ens kunna ta ett poäng. Kommer säkert bli kontroverser i matchen, det brukar det bli med de här lagen. Tycker jag att det blir varenda större, ja, varenda storlag som möter Juventus alltid kontroverser. Vi får se mycket efter matchen, mycket snack det blir om felaktiga domslut eller ditt och datt. Men det känns som att det kommer bli minst ett rött kort eller och straff i matchen. Det känns som en sån bra avslutning på omgången en söndagkväll i vilket fall. Jag tackar återigen alla ni som lyssnar och ger feedback om Calcio TV. Och jag ska fortsätta försöka få in lite gäster. Det är lite på gång nu men det är inget skrivet i sten. Men förhoppningsvis kommer det ut mer nu, lite mer content nu under november och tidig december månad. Men ni får så bra så länge. Ciao.